som hade ju trappa upp. Jävlar vad stora de är. Ja, de är gråse. Du, jag hör ut här. Den där väggen där. Ja. Det är en utgång på något sätt. Jag tror att det är längre ut, alltså en högre upp. Jimmy var här, nej. Jimmy var inte här. Jävlar. Den var fräschare. Tanken. Thank you.
mus. Ja, det var en liten sån. Nej, men det var en sån musarsnörning.